Välkommen ombord på Solia och ett nytt avsnitt. Förra veckan besökte vi Stenstaka på Lurö och tog en promenad till Lurehamn. På vägen skrämde vi upp några tranor och funderade över vad fantastisk Vänern ändå är. I detta avsnittet så kastar vi loss för att ge oss av till Djurö, denna pärla mitt ute på Vänern. Det vi ser rakt framför oss nu är fyren på Lurö som heter Stångudden. Och vi ska gå igenom det gattet här. Här går också alla stora lastbåtarna igenom. Så jag får hålla koll så jag inte möter någon här. Men då ser de på AGSen.
Då är vi framme på Djurö och vi har gått in i Malbergs hamn som är uppe i norra delen av Djurö. Här är infarten lite lurig. Jag har en grön och en röd pinne som man måste pricka emellan där. Och jag ska berätta en historia om de här prickarna sen. Sen finns det här inne också en utav kryssarklubbens bojar. Ligger bak här. Och går man in längst in i viken så finns det också en brygga att angöra mot. Man får inte ligga på den ena sidan för det är någon turbåt som går in här. Just nu så går jag in till bryggan. Det är så pass djupt. Ibland gör jag inte det när vattenståndet är lite lägre. Men jag var inne och provade och jag kommer in. Så nu ska vi göra så att vi droppar ett ankare bak och så går vi in till bryggan och lägger oss. Så det ja. Ska vi bara se om det... Vi ska ta en tamp till på babordssidan mot bryggan. Djurö! Det kan ingen tro att man är pensionär fortfarande lika barnslig. En svala på mitt mantåg. Klockan är 9:15 och jag tror att jag ska gå och lägga mig faktiskt tidigt idag. Det börjar mörkna ute. Imorgon tänkte jag att jag skulle gå upp ganska tidigt och ta en liten promenad runt Djurö här. Kanske om vi har tur så kan vi få se dovhjort. Det finns inplanterad dovhjort på Djurö. Och det gjordes någon gång i slutet av 1800-talet tror jag. Man planterade in det. Jag har aldrig sett det förut fast jag har varit här ett par gånger och gått. Men jag har aldrig sett den. De är väl ganska skygga. Men jag kan gå tyst om jag är ensam. Sen tänkte jag åka hemåt imorgon ganska så tidigt. För det väntas ju bli lite sämre väder. Det ska bli regn och jag såg till och med inslag av snö imorgon kväll. Jag tror väl inte att det blir snö men det ska öka med regnet framåt kvällningen i alla fall så att jag vill vara hemma i någorlunda tid. Så att vi säger väl godnatt och så syns vi tidigt imorgon bitti så ska vi ta en liten tur på Djurö.
Ja, god morgon, god morgon. Jag har faktiskt sovit ganska gött i natt. Nu blir det nog lite stärkande havregrynsgröt till frukost tror jag innan vi ger oss iväg ut en liten promenad. Det ser ut som att det skulle kunna bli skapligt väder. Inte regn i alla fall. Ser inte ut som att det kommer några regn. Och det strömmar in helt otroliga historier från våra lyssnare. Att folk... Vägskyltar som förklarar precis, man behöver inte tänka något själv, det är bara att följa leden. Djurö är ju en utav Sveriges nationalparker. Och det ser vi här. Här har man listat alla Sveriges nationalparker. Det är tydligen 30 stycken om den här tavlan stämmer. Och sen har man satt upp lite information här om just Djurö. Här vid kartan, den kan vara lite kul att titta på. Vi ligger här uppe nu. Marbergs hamn. Ett annat jättefint ställe man kan gå in på som jag ska göra en annan gång. Det är att gå ner här i Årans hamn. Ner mellan det här smala gattet och lägga sig här. Där är det jättefint att ligga. Men nu ska vi gå till fyren. Jag ser något som har ändrat sig på dem. Ja, vad ska vi säga? 40 åren sedan jag var här första gången på Djurö med min bror. Vi var ute och segla. Han ägde en Maxi 77 och vi var ju ute och segla och härjade överallt i varenda liten vik. En där Vassvik utforskade vi. Och då var vi här. Och då var det så att då var det i alla fall inga såna här skyltar här ute. Utan vi hade ett äventyr och leta oss ut på uddar och olika intressanta ställen utan några skyltar. Så idag är det väl betydligt lättare att komma hit och veta vart man ska gå. Bara följa de här spåren. Och ja, det är väl både bra och dåligt. En förvånansvärt tyst skog det här. Bara en stackare som sitter här uppe. Han håller låda för hela skogen. Då är vi framme vid fyren. Och det här är Djurös norra udde. Och vi kom in den här vägen. Vi kommer ifrån Lurö som vi ser i horisonten här borta. Och här har vi den nordpricken som man måste runda. Här är grynner innanför nordpricken som är ganska luriga. Den här fyren har ju gått i arv då, bostaden i många generationer. Och för några somrar sedan jag var här ute så träffade jag faktiskt på de nuvarande ägarna. Fyrbostaden var bebodd ända till 50-talet. När flyttlasset gick härifrån så lämnade man sina barn 13 och 15 år gamla själva för att köra in boåget till Torsö som ligger tvärs över sundet. Då slog vintern till och det blev is så att man inte kunde åka tillbaka ut till Djurö. 6 veckor senare så kunde man återigen ta sig ut till ön och utifrån sjön så skrek man "Lever ni barn?" Och då hörde de till sin lättnad ifrån ön "Ja, vi lever far." Det är ganska coola lurar som sticker ut 3 stycken här. Här är ett signal som de skickar ut ifrån dem.
Nu är jag lite off-pist och kör. Det här. Bävern vart i farten. Precis när jag kom fram till så går ner och tittar lite närmare på den här stugan här som kallas för där framme. Så hörde jag det smattra av hovar och så långt bort skogskanten drog det iväg ett 10-tal dovhjortar. Ja, där jag står nu, det har tydligen varit ängsmark fram till 40-talet någon gång. Då lämnar vi djuren för denna gången. Tack för ett härligt besök. Så ska vi gå söderut mot Kållandsö. Då glider vi sakta gemak 4 knop med vinden mot Kållandsö. Jag går hemåt och så får det vara slut för denna turen. Jag tänkte jag ska avsluta med en liten historia. För 2 år sedan så kom jag från Kristinehamn som ligger uppe i norra delen av världen. Jag skulle ut på Kållandsö. Men klockan blev mycket och jag bestämde mig på vägen för att gå in på Djurö i Malbergshamn. När jag kom fram så var det kolsvart, becksvart. Jag hade inte räknat med att det skulle vara så mörkt. Och jag var lite nervös för att gå in för det var så mörkt. Så jag tog upp strålkastare har jag i båten. För jag tänkte att jag kan lysa mig fram och sen hade jag naturligtvis plotten att titta på. Men jag litade inte riktigt på den. När jag kommer in en bit i det smalaste så vet jag att det har stått en nordprick där förut. Och den tittade jag efter. Man hittar den inte. Och helt plötsligt så gled jag förbi istället en röd prick. Och då blev jag väldigt osäker. Var är jag nu, tänkte jag. Samtidigt när jag körde med strålkastaren upp så såg jag skogen på alla håll och kanter högt torna upp sig runt omkring mig. Och jag var på väg att vända och gå ut igen för jag vågade inte. Men jag tänkte jag gör lite försök till en liten bit till. Så gled jag in längst in med bryggan där jag har legat nu. På denna turen, där låg en motorbåt såg jag med strålkastaren. Och sen letade jag efter kryssarklubbens boj. Men jag gjorde en lov in i viken där inne men jag hittade aldrig den i becksvart. Och så tittade jag bort med strålkastaren och lyste. Och där var bojen, precis hade jag passerat den. I med backen snabbt, backa upp till bojen, lägg fast. Och det kändes jätteskönt kan jag säga när jag fick tag i den bojen. För jag var på väg att gå ut igen. Kolsvart är inget kul att segla i, speciellt inte om man är inne i en liten trång vik. Med det, tack för denna gången. Hoppas du gillar detta avsnittet. Gå ner och prenumerera om du inte har gjort det förut. Så syns vi igen nästa vecka.